Vadå, kunden har alltid, va? Vilket löjligt påstående. Kunden har alltid rätt. Nej, nej, nej. Alltså, jag var kund i en taxibil en gång, va? Och chauffören och jag, vi dividerade om Sverige skulle gå till fotbolls-VM eller inte. Och fast jag var kund så skulle det visa sig att jag hade fel. Och sen undrar jag ju i och för sig om det verkligen är 20 mil mellan Stockholm och Arlanda. Det är något man borde lita på, så är det en taxichaufför med en karta i knä. Men när jag klev ur bilen så såg jag att det var ju inte någon karta han hade i knät. Nej, det var hans bleka lår med ytliga blodkärl som såg ut som norra Götaland.